Det är äntligen dags för mig att börja bygga min walk-in closet. Jag är så taggad. Men först så behöver jag bara in på att rusta lite snabbt och köpa lite saker. Innan jag börjar fixa här så tänkte jag att jag bara ska visa er hur det ser ut just nu. Så ni har en liten förebild. Här har vi rummet som kommer att bli själva walk-in closeten. Och här ser jag ju hemskt ut just nu. Så här, Sebbes kläder har ju fått hänga på den här klädställningen som vi fick köpa. Så att de liksom inte är så skrynkliga. Och sen alla mina kläder ligger liksom bara här på golvet. Och sen så har vi de här gamla klädförvaringarna som vi har. Och sen så har vi då själva garderobsdelen som vi har köpt som står här lite här och var. Och för er som kanske inte har 100% koll så var det ju så här att vi har jättemycket problem med vår ventilation. Och vi har ju en walk-in closet, men vi kan inte ha våra kläder där i. Sen vi har haft så mycket problem med vår fläkt och så har liksom ventilationen in i walk-in closet börjar dra luft från våra grannar och det kommer in doft av rök och annat icke-trevligt som vi inte vill ha på våra grejer. Så vi fick ju akut ta ut alla grejer, sen har vi så här akut fått lägga in alla grejer här. Så vi har haft det så här typ i 2 månader nu, 1,5. Vi köpte själva garderobsdelen på julafton för att då hade IKEA 10% på ett helt köp. Dock så hade de inte alla delar. Det är fortfarande en del som inte har kommit in i lager än. Och det är själva klädstängerna. Så jag kommer inte kunna hänga upp kläderna än. Utan jag har satt en bevakning på det. Jag hoppas att de kommer in i lager igen. Så att vi liksom kan få färdigt allting. Men jag ska börja med att bara så här, ta bort allting som står här. Så att väggen blir fri. Så att jag kan fixa den. Ska jag ta ner. Och även alla tavlorna där. Jag köpte ju nytt spackel för det här. Så jag kan täcka över dessa. Jag behöver så här tvätta av väggen. Här är lite skit. Och sen så såg jag det nu också att det här behövs spacklas här också. Alltså jag har såna här vita block som är till att liksom så här ta bort såna här märken på väggen. Som är skitbra. Men alltså de är inne i den garderoben där som är helt blockerad av alla grejer. Så jag kan liksom inte ta det. Känns inte direkt som det här kommer gå bort. Jag tänker att jag typ på måla över det. Sen när jag ska måla det andra. Jag kommer liksom inte måla hela väggen. Jag kommer bara måla där det behövs. Jag hade varit väldigt mycket mer noggrann om jag hade renoverat en bostad som jag själv ägde. Men så här har de liksom gjort på alla andra väggar i lägenheten. Så jag tänker att jag
jag håller den standarden. Lite mer spackel här. Spacklet måste ju torka innan jag kan börja slipa det. Så jag tänker att det kan jag göra ikväll. Det tar 24 timmar innan man kan måla över det egentligen. Men jag brukar aldrig lyssna på tiden som står. Och det har gått bra alla andra gånger, så jag kör på det idag också. Sebbe är ledig, så vi ska passa på att åka in till Söder och kolla i en butik som vi har velat besöka jättelänge. Vi hittade en påse med grejer. Jag tänkte visa er lite snabbt vad vi hittade. Alltså vi trodde så här att det skulle vara avstyrt. Men alltså det var jättebra priser, så vi kommer absolut åka dit igen och köpa mer saker. För där är massa så här grejer som jag har velat ha jättelänge. Så nu köpte vi typ mest bara nudlar. För att det var roligt. Men vi köpte de här, såna här ostnudlar. Och är det samma? Det luktade spännande, så jag har den där. Och sen de här veggie-nudlar. Och sen dessa kimchi-nudlar. Jag älskar ju kimchi. Vad detta för? Seafood. Nej, seafood. Nudlar. Det sa de var milda, så de vågade jag ta. Ja, alla de här... Alltså typ från det här märket är ju så himla starka. Och om jag säger det så kan Sebbe absolut inte äta dem. Nej. Nej. Vi köpte två förpackningar med såna här buljonger till att göra soppa. På att ha hemma så behöver man bara liksom köpa nudlarna och alltså lite grönsaker och sånt att ha till. Och sen till sist så tog Sebbe en sån här dricka som vi tänkte att vi skulle testa. Det är sån här man trycker ner. Ja. Och det var billig där, på max kan man äta i då. Ja. Och den här var med blåbärssmak. Blåbär. Jag tog bort plasten. Och sen så enligt förpackningen så skulle man bara trycka ner den så här. Inte så. Ah, så. Åh gud. Oj. Det kanske är för att paja då. Ja, men Sebastian. Jag tryckte på fel håll. Ja, men det borde gå ändå. Oh my god. Det här känns farligt. Man får ta i som fan. Det är för ljud jag gjorde. Ja, det var bra fråga också. Ja. Okej. Okay. Så ligger den i då. Jag vet inte vad den gör, om det är den som gör smak eller om det är kolsyra eller något. Kolsyran kanske är... Eller bara... Jag vet faktiskt inte. Nej. Jag får inte kolsyra i drickan annars. Nej. Tror jag inte. Ingen aning. Testa. Testa. Den var god. Mm. Smakar typ... Vad heter den? Blå... Blådåre eller? Ja, lite så typ. Ja. Ish, men mindre kolsyra så kan jag tänka mig att du gillar den. Då ska jag testa. Luktar mycket. Mm. Smakar mycket med? Den är svår att dricka ur. Ja. Ja, den smakar typ såhär blådåre. Blådåre. Men den var typ godare. Den smakar inte så billigt. Nej. Vilket man får hoppas att den inte gör. De hade många olika smaker. Man kanske vill låta den disintegrata först, men nu kommer inte kolsyran ner. Jag vet faktiskt inte. Nej, inte heller. Nu ska jag börja bygga garderobsdelarna. Så att några liksom är färdiga. Kanske inte alla, för vi har inte riktigt så här plats att ställa dem någonstans. Men vi får se hur många jag hinner ändå. Det kanske tar lite tid. Man vet inte. Vad var detta? Kolla dem där ute. Oj, slagge. Oj.
Jag får starta TV:n. Jag har börjat se Fear the Walking Dead. Jag är på säsong 3 nu. Jag har 4 stycken såna här som är längre och sen då 4 stycken som är kortare. Så de här som är längre ska stå ovanpå de korta. Där är såna här små vita plaskar i och som man sätter på så här. Så att de liksom stannar ihop. Så. Jag har ju den här delen också som liksom är som en hylla som ska vara liksom ovanpå på toppen. Men jag är bara lite osäker på om jag ens kan sätta på de här än. För som jag sa innan så fattas det ju klädstänger. Och jag är lite osäker på om man kan sätta fast dem om man har satt fast den här delen. Jag behöver kolla i IKEA-appen på bruksanvisningen på stängerna. Så att jag inte gör någonting dumt. Jag tror inte det är så smart att sätta på toppen innan man sätter fast stängerna. Så jag kommer inte så här klicka fast de här helt. Men de här ska liksom vara på toppen. Jag kan bara så här lägga dit dem men inte sätta fast dem helt. Så att jag inte behöver hålla på och klydda en massa sen när jag väl har köpt klädstängerna. Jag ska byta om till kläder som får lov att få färg på sig. Sådär. Så det här ska jag få torka till imorgon innan jag börjar sätta in alla garderobsdelarna. Men jag har ju fullt med skit på golvet nu så jag tänkte bara att jag ska städa undan det här. Jag tänkte vara extra noga och passa på att bara så här torka av listorna ordentligt. Okej, det var jättemycket mer från tördamm här. Försök nummer 2. Nu tar jag listorna. Och nu håller jag på golvet. Sådär. Jag funderar lite på om jag ska ta in ställningarna och ställa dem här. Men att jag liksom inte ställer dem ända in vid väggen för den måste ju torka. Men så att jag får bort lite saker från vardagsrummet. För jag vill inte riktigt att katterna ska klättra runder på alla grejer i natt.
kom på, det är också att man kan ju använda de här grejerna som jag satte, de här vita ploppsockorna som jag satte där nere. Man kan ju ta dem och sätta så också så att de liksom sitter ihop på det här sättet också. Så det inte liksom är en massa hål. Alltså det blåser så jävla mycket, jag vet inte om ni gör det här. Men jag tänker att jag ska göra det på alla scen. Men det här är allt jag kommer kunna göra idag. Igår så importerade jag lite filer till min dator för att jag ville se hur det ser ut nu när jag filmat med den här nya kameran. Och för er som inte vet så har jag en ny kamera. Och jag insåg att alltså det ser skit ut. Det är så jävla mycket sämre kvalitet än vad det har varit innan med min gamla kamera. Så jag bara, helvete. Och sen så satt jag och ändrade lite inställningar på den här kameran. Så nu hoppas jag att det kommer se bättre ut. Annars är jag väldigt ledsen att jag spenderade 13 000 på den här kameran och det här objektivet. Jag ska fortsätta i walk-in closeten nu. Väggen är ju torr nu så jag ska putta in de här inkläggen. Bara så att jag kan se exakt hur det ser ut. Sen så tänker jag ju att jag ska använda de här plastgrejerna bara för att så här haka ihop alla. Men eftersom jag måste sätta dit de här klädstängerna också. Och då behöver man så här vrida lite på dem och sånt. Så jag gör det senare. Bara för att inte göra det för svårt för mig sen. Och sen så är det ju de här som ska vara ovanpå. Men jag tänkte att jag ska bara lägga dit dem ovanpå. Och sen så får jag så här klicka fast dem sen när resten är färdigt. Det är såna här som ska vara ovanpå. Den här enheten i IKEA sån här planeringsverktyg. Och tanken när allting är färdigt är liksom här är förvaring till byxor och sånt här med trådbackar. Och sen här ska jag inte ha någonting för här kommer ju klädstängerna och så kan man hänga kläder. Och det blir liksom en ganska bra höjd sådär. Sen det enda som är längst ut här har inga trådbackar där nere för att jag tänkte att här ska jag hänga så här längre saker som typ mina längre klänningar och sånt. För att jag vill liksom inte att klänningarna ska slå i trådbackarna. Så där är liksom helt öppet. Och sen så valde jag att lägga dit så här hyllplan. För lite mer förvaring. För här uppe kan jag ju sätta skor, mina väskor. Jag kan sätta lådor. Så att man har lite mer förvaring på höjden. Men som sagt, det här blir inte helt färdigt idag för att alla delarna fanns inte i lager. Och sen så ska jag ju göra mer här inne. Det här blir bara första delen av walk-in closeten. Vi ska köpa en byrå. Jag ska flytta om här inne helt. Här ska bli lite mysigt och fint inne. Men det kommer bli bra sen när det är färdigt. Det ser ju fortfarande ut så här. I resten av rummet så är det fortfarande full kaos. Men typ allting som ligger här är sådana saker som liksom hänger. Så de kan ju fortfarande inte göra någonting med. Det får tyvärr liksom ligga kvar där. Men vi har en del byxor och typ lite tjocktröjor och sådana grejer. Som jag kan börja sortera in i trådbackarna. Som redan ligger i trådbackar. För det här jag flyttade ut. De och den där. Där är ju massa sådana grejer. Så jag tänker att det kan jag ju ta tag i nu. Här får vara Sebbes grejer. För jag tänker att hans hängande saker ska hänga här uppe sen. Så jag kör hårt här nere. Han har ändå ganska många. Jag vill ändå hålla det liksom sorterat. Organiserat. Så här långbyxor. Så
har jag typ så här sommarbyxor, linnebyxor, där använder man ju inte så mycket. Nu när det är kallt. Och sen med sådana här byxor som man använder dagligen längst ut. Det känns ju mest logiskt. Sådär. Och sen en del saker hänger ju här också. för att de har blivit tvättade och sånt. Jag måste typ gå igenom det sen också. Herregud. Sen så tänkte jag här i denna lådan t-shirts. Men dock så hittar jag inte hans t-shirts. Alltså, jag har ingen aning om var det har tagit vägen. Jag hittar det kanske sen. När det liksom har blivit mer ordning. Detta är den enda jag hittar. Och det är för att den här är ny. Så vi gör så. Och sen här tänkte jag tjocktröjor. För att det är inte så nej, så har de hängande så att de har så himla mycket plats. Här är en hoodie. Sådär. Jag har ju lite mer kläder än vad Sebbe har. Så jag får ju ha lite fler lådor. Men jag tänker att jag börjar här på denna sidan. Så här får vara byxor och kjolar. Så högst upp tänker jag jeans. Så att det ändå är lite organiserat. Sen här då i nästa så får det vara byxor som inte är jeans. Så typ så här kostymbyxor och linnebyxor. Jag hade behövt också gå igenom allt det här och bara testa allting och se vad som passar och inte passar. För att jag vet att jättemånga av de här byxorna är för stora för mig, så jag kan ändå inte ens använda dem. Och då är det ganska onödigt att de ligger framme. Så då ska jag bara packa ner dem i en plastlåda och liksom lägga undan. Och inte ha framme. Denna lådan kom med en katt. Men här är typ lite shorts. Här är lite shorts och lite kjolar. Men jag tänkte dela upp det. Så vi kör shorts. Här nere. Sen har jag även lite såhär, vad heter det, cykelshorts typ. Så de får också vara i shortslådan. Här är en kjol. Den lägger vi där. Även detta är en kjol. Den får också vara där. Alltså samma sak med alla kjolarna och sånt här. Jag hade också behövt gå igenom det här och testa vad som passar och inte passar. Men ja, inte idag. Senare så vill jag också så här, alltså vika in grejerna så att de är alltså typ så här rullade. Så att när man drar ut de här lådorna så liksom ligger de så här uppställda så att man ser allting. Men alltså det går inte att göra nu för att jag har för lite grejer. Så de kommer inte så här hålla sig uppe. Så nu bara jag så här viker in där. Alltså det blir också så sjukt mycket. Sen så har vi massa så här träningskläder, mjukiskläder, hoodies, pyjamasor. Och det ska vi inte ha här i dessa lådorna. Utan vi ska ha en byrå sen för att stå mot den väggen. Och där har jag tänkt att vi ska ha sådana saker. Så att det där är liksom typ underkläder och myskläder. Och träningskläder. Så att det är samlat på ett ställe. Här vill jag bara ha så här kläder som man har på sig dagligen till varje dag. Så att det ändå är lite uppdelat och lite sorterat. För jag hatar när man så här ska välja kläder. Och så typ bara man tittar på byxor. Och så är det bara massa typ träningsbyxor och mjukisbyxor. Men det var inte det jag letade efter. Och ja, jag vill separera det liksom. Ah.
Vi ska en snabbis till ICA och handla lite mat som vi inte har. Det blåser så mycket. Jag fick hem den här lådan från Kicks, eller det här paketet. Jag har köpt en födelsedagspresent till min moder. Så jag tänkte jag ska passa på att slå in den. Det är den här från Clean som heter Apple Blossom. Jag tycker i alla fall att den här luktar jättegott. Så vi får hoppas att hon också gör det. Sådär, litet och sött. Hello Ramona, I can't shake the simplest feeling beyond the ghost. We stand on the opposite shore. Hello Ramona, I reach through mysterious ceilings, my home. I look for the things I don't know. For all in this, I stand alone. Show me where the ending goes. Honest, honestly don't. I should be the last to know we're all in this. I stand alone. Ja, alltså jag måste säga att jag tycker inte om den här kameran. Men alltså det har typ gått igång med ett jättekonstig inställning som så här spelar in saker i slow motion. Så nu vet jag inte hur mycket jag filmat i slow motion. Och jag har ingen aning om jag kan fixa det så att det liksom blir bra. Och alltså jag jag kan inte säga annat än jag har absolut inte fått en bra första intryck av den här kameran. Jag hatar den just nu och den, ja, jag förstår inte hur folk kan anse att det här är den bästa vloggkameran, för att än så länge så tycker jag att min Canon-kamera är 1000 gånger bättre och då är den ändå inte så här jättelätt hanterlig. Alltså jag skulle ta typ så här en vecka och bara så här övat på att använda kameran innan jag började använda den på riktigt. Men jag trodde inte att det skulle vara så här komplicerat att få den att fungera liksom. Alltså jag har aldrig haft de här problemen med en Canon-kamera, kan jag säga. Alltså aldrig någonsin. Och liksom jag skulle ändå anse att jag är en person som kan mycket om kameror. Men den här är jättekonstig. Men skitsamma, jag skulle visa er en sak. Den här garderoben är ju liksom så här ett projekt för en annan dag. Alltså den här garderoben håller på att ramla ihop. Den tillhör lägenheten. Men jag vet fan vad vi ska göra med den här. Jag vet inte om jag typ ska så här mejla hyresvärden. Bara hej, får vi lov att slänga denna för att den är sönder. Eller vad fan vi ska göra. Och vi har liksom inte plats med den någonstans. Och här är lite grejer här i. Typ jag har så här städgrejer och sånt. Men det tänkte jag sätta in i walk-in closeten. Så det ska ju så här rensa ut. Och sen så har vi bara massa såna här grejer. Typ krukor och sånt som jag får ställa på andra ställen. Bara rensa ut här. Men alltså jag vill inte ha den här inne. För den tar så himla mycket plats. Och liksom så här. Jag kan inte. Alltså det är ett under att den fortfarande står. Alltså den kan rasa ihop vilken dag som helst. Så jag vill liksom inte så här lägga in saker där som jag bryr mig om så mycket. För om den rasar ihop och det går sönder så är inte det så kul. Så vi har ut den här ifrån så att jag får plats med annat här. Men som sagt, jag vet inte vad vi ska göra med den. Helst hade jag bara velat slänga skitet. Men jag får kolla upp och se om det är möjligt. Men det är ett projekt för en annan dag att ta ut allting därifrån och göra allt det. Åh fy,
det känns inte roligt. Jag är redan så trött på det här. Jag hatar att organisera och städa och allt sånt där. Det är inte min favoritsysselsättning här i världen. Det är lite bättre här i alla fall. Man kan ju så här gå in i rummet och liksom gå på golvet nu. Alltså jag ville bara så här sätta mig ner och bara be om ursäkt för hur dåligt det har gått för vloggandet. Alltså jag började året, min första vlogg, med världens sämsta kvalitet för att jag vet inte vad det var för inställningar jag hade på den här kameran, men det var alltså, ja, det var så dålig kvalitet så jag vet inte ens vad jag ska ta vägen. Halva den här vloggen hade den här jättedåliga kvaliteten också, men nu har jag ju sett, för att jag importerat på datorn och kollat filmer och sånt här, att det ser jättemycket bättre ut nu. Dock är jag liksom inte van med den här än. Typ som när jag råkade filma i slow motion och grejer. Ja. Och så här, första intrycket av kameran har inte varit bra, men förhoppningsvis så blir det bara bättre. Att mina så här gamla vanor från den andra kameran försvinner. Att jag lär mig denna fullt ut och att det här faktiskt blir bra. Den här veckans vloggar har kanske inte varit på topp, tyvärr. Men jag ville bara säga förlåt för det, att jag inte kollade så noga innan och inte har så här hunnit testa kameran så mycket innan jag faktiskt började spela in vloggar på riktigt. Nu i efterhand så kan jag känna att det skulle jag ha gjort, men jag trodde inte att det skulle gå så här. Förlåt för det, men förhoppningsvis så blir det bara bättre och bättre nu för varje vlogg som går. Men jag är typ färdig med walk-in-closeten för den här gången. Som jag sagt innan, det här kommer inte vara slutresultatet, utan jag kommer göra mer. Jag har flera planer, men jag behöver bara vänta på att saker ska komma in i lager igen. Och att vi ska köpa byrån och såna här grejer. Och sen har jag tänkt också att jag ska ta in den stora spegeln vi har i vardagsrummet. Så att jag har en så här stor helkroppsspegel här inne. Jag har eventuellt tänkt att jag ska ha sminkbordet här inne. Jag har lite så här små planer. Och jag tror att det kommer att bli jättebra när det är klart. Just nu är det fortfarande en jättestor stökhög här. Och jag hatar det, men det är i alla fall bättre än vad det var innan jag började med det här. För nu har jag i alla fall fått in lite kläder i förvaring, men det är fortfarande mycket kvar. Men vi kör det i nästa del av den här, jag bygger min walk-in closet videoserien blir det. Det kanske till och med blir mer än nästa video. Vi får se hur lång tid det här kommer att ta. Men jag hoppas i alla fall att ni har tyckt om videon. Och förlåt så jättemycket igen för att det har blivit så här dåligt med kameran. Men ni får ha det så jättebra. Så ses vi i min nästa vlogg. Hejdå!